Marklund täcks av, här kommer friläget. Kommer för sexan. Och missar faktiskt. Några missunnsamma skratt från publiken, men vilka skrattar sist? Ja, Djurfors. De står kvar när de andra faller. Bra hjälp på försvaret där. Bra passning, nytt friläge och ett nytt mål. 6-3. Det har varit frilägena som har gett Djurfors de senaste målen.